Ja, jag heter Jenny Caruso. Jag jobbar på Vattenmyndigheten för Norra Östersjöns vattendistrikt. Kortfattat så handlar det om de viktigaste frågorna som vi behöver arbeta med för att vi ska kunna ta hand om våra vatten på ett så bra sätt som möjligt. Så i det här samrådsdokumentet så beskriver vi det som vi tycker är de största utmaningarna eller hindren som vi behöver ta itu med för att kunna få ett riktigt bra vattenförvaltningsarbete. Sen vill ju vi att så många som möjligt passa på att tycka till och lämna sina synpunkter. Har vi fångat de viktigaste frågorna? Har vi prioriterat rätt frågor? Eller är det någonting vi har missat som vi borde ta med i vårt arbete? Mycket av det vi beskriver i samrådsdokumentet är faktiskt sånt som vi har plockat upp från andra som är intresserade av vattenfrågor. Till exempel under våra tidigare samråd och i andra sammanhang när vi samverkar och har möten på olika sätt. Den här gången så har vi också faktiskt vänt oss specifikt till några kommuner och några län i distriktet och frågat dem vad de tycker är de viktigaste frågorna som vi borde ha med här. Så det har varit väldigt viktigt underlag också till samrådsdokumentet. Ja, för att förvaltningen av våra vatten ska bli så bra som möjligt så måste många olika aktörer bidra med sina kunskaper och erfarenheter. Och att delta i samrådet är ett sätt att lämna sina synpunkter. Och genom att lämna synpunkter så har man ju faktiskt möjlighet att påverka lite, alltså vilka frågor vi kommer jobba mest med de närmaste åren och även på längre sikt. Och man har också möjlighet att påverka lite hur vi kommer att utforma kommande åtgärdsprogram och förvaltningsplan. All information som man behöver ha finns på vår webbplats där man bara klickar sig fram till Norra Östersjöns vattendistrikt. Så nu hoppas vi att så många som möjligt vill ta chansen och lämna sina synpunkter.